Hej och välkommen till Tekompaniet. Jag är Jessica och idag är jag din guide i rooibos-djungeln. Rooibos är då en växt som är från Sydafrika och växer enbart i cederbergen. Rooibos betyder röd buske på afrikan och den är väldigt rik på antioxidanter. Man tar hela busken och maler ner så att det blir så här. Och det är det här då du kan blanda med mängder av olika örter och frukter och ja, you name it. Det är så gott och välgörande för kropp och själ. Jag hoppas att du hittar din favorit på vår hemsida tekompaniet.se, för där har du massor att välja på. Må så gott!